Går över dag, stängta berg, faller om. Några. Milton! Hej kille! Åh, du är så snabb! Vänta grabbar, jag måste slå på strålkastaren. Jag visste man gjorde. Så. Där. Oj. Milton, vad gör du? Det är bara massa bus. Ja. Har ni sett någon björn här? För då drar vi direkt. Alfred! Milton! Duktig! Här! Kom! Går det här bra, Alfred? Oh. Snyggt! Bra jobbat! Kommer vi sova som en stock i natt? Ja. Alfred, kommer du ihåg när vi utgick i snön och pulsade? Jaha.